Ehi, mi fermo. Chi è lo fan? Men de kör ju medium för att ta fulla. Och kör de bara medium nästan lite stort sett. Och har de jobbigt. Jag kommer vara långt fram till sen. Och även puppis. Om det är du svänger höger eller vänster. Ja, det är gött. Ska vi åka in i basen eller ska vi stå där jag blinkar nu i E? Där du blinkar E100 och spolar. Yes sir! Order sir! Kan du ta ut den där med ett och två? Nej, du där, åk till Josh, åk till basen. IS-7 är tillbaka till basen. Jag, Puppis och Josh åker till deras bas. Okej. Ja, ni gör det. Ni är tillbaka till basen. Där har vi. Nu har vi Josh, vi åker på Artyhunt. Ja, men de har en IS-7 till. Okej, ja men då står vi bara här och håller dem. Då bor de mitten, vad säger du? Så de kanske har dragit ja. Bra. Sploff, go hunt. Här har vi en GB-tiga. AT-spottat va? Ja, en AT. Snyggt. Backa tillbaks nu bara, Josh. Sorry! Ja. Friendly fire. Sen är 900 tillbaka till det här och så försöker jag inte snipa för hur lång avstånd jag märker om. Jag sätter iväg över fattning här. Oj, var det du som fattning? Nej, det var inte jag, men jag tingar dig.
Ja, Raquel död. Raffi har ju inte möjlighet att skjuta ut dem där som är enormt riktigt. Nu är det inga tanksmällan, nu är det bara smakta. Ja, vi har en hel massa tanks har vi i vanen. De kommer ingen vart. Bra kämpat till kullen, bra spottat till mitten, riktigt snyggt. Och det är bra hot i ni spelar skitbra. Riktigt snyggt. Ja, det är fan roligt när det går så bra. Och snyggt skjuter ett smack. Jävlar, det är faktiskt så. De hade problem med disconnect och T1 som gick ner. Det är jävla röpa då, Agur. Ja, fint. Vart fan är den där T30? Inte någon. Ah, han var där nere, just det. Vem heter det? Hur går det för? Vi vinner stort. 13-3 står det. Bra jobb. 14-3, de teamkillar en dessutom. Vad skrev den? Are you guys Moomin? Eller vad är det vi som skrev det? Fralsson, det var ju like Moomin. Vi ledde med 12-0. Moomin.